Klockan är strax efter 9 på morgonen. Det är 19 grader kallt ute. Jag är på väg till Brotorp. Det ska bli kafé här idag. Fantastisk fin morgon. Ja, vi får se hur det går. Solen har just gått upp här borta. Trädtopparna. Ja, nu har kaféet öppnat här. Det går ju att komma hit till Brotorp isvägen också. Vi har en liten skog här på genom moraset. De första gästerna har kommit. Sitter och äter våfflor och dricker kaffe. Men än så länge är det ganska lugnt. Ja, ah, ja, får jag hämta. Jag hämtar till kaffe. Så Ja, Tony, har du varit ute på någonting i vinter här? Några skidor eller något? Imorgon är det ju vinterskidor med Kärrtorps IP, men ja. Jag tror inte att jag har det. Skulle behöva ha någon sån här handska med värme eller något sånt. Har du sett de här tavlorna har kommit upp här då? Ja, det är kul att se lite, men för de som kommer här, att klubben har någonting aktivitet liksom, förutom att man har kafé. Ja, det börjar skymma vid Brotorp. Men ännu är kaféet öppet en halvtimme till ungefär. Skymningen lägger sig allt mer, men in i stugan, där är det fortfarande folk och varmt. Nu har mörkret lagt sig över Brotorp. Ett ensamt skidpar står kvar. Imorgon är en ny dag.